Hej! Välkomna till den fjärde delen av metabolismföreläsningen som idag ska handla om glykolys, fermentation och extremofiler. För det första ska jag förklara vad som menas med glykolys. Och det ser ni på den här bilden, de här kemiska formlerna, att glykolys det är omvandling utav kolhydrater till pyruvat. Och pyruvatet kan eventuellt gå in i citronsyracykeln, men det kan också gå vidare och omvandlas till syror eller alkoholer, och då talar man om fermentation. Alltså fermentation, det är omvandling av kolhydrater till syra eller alkohol. Och ni ser exempel på det på den här bilden. Den övre produkten är ju ättiksyra och den nedre produkten är etanol. Men det kan bildas andra syror eller alkoholer också som vi ska prata om alldeles strax. Men glykolysen då, det är bara omvandlingen av kolhydrater till pyruvat. Och om vi har fermentation och får en syra som slutprodukt, då kan vi identifiera det genom att använda en pH-indikator som visar om pH har sjunkit. Och sen kan man också utnyttja specifika reaktioner för att detektera vissa av de här produkterna som vi ska prata om alldeles strax. Och de slutprodukter som kan bildas vid fermentation av kolhydrater, det är väldigt många olika, och man brukar dela in typerna av fermentation efter vilka slutprodukter man får. Vi pratar till exempel om mjölksyrafermentation som kan göras av de bakterier som tillhör släkterna Lactobacillus, Streptococcus och Bifidobacterium. Och då kan man alltså få mjölksyra, myrsyra, ättiksyra, etanol, glycerol eller koldioxid som slutprodukt. Sen har vi smörsyrafermentation som kan göras av Clostridium botyricum och Clostridium perfringens och vissa släkten av Neisseria och Bacteroides. Och då får man smörsyra, ättiksyra, butanol, etanol, isopropanol eller till och med aceton, väte och koldioxid. Och sen har vi propionsyrafermentation som kan göras av propionibacterium och Clostridium propionicum. Och då får man alltså propionsyra, ättiksyra, bärnstensyra och koldioxid. Och man kan göra jäsningsserier för att identifiera kolhydrater. Alltså de flesta bakterier, men inte alla, det finns undantag, kan fermentera, inte alla, men vissa kolhydrater. Och kom ihåg då också att vissa bakterier kan utvinna energi genom att oxidera kolhydrater eller alkoholer. Och då kan man inte detektera någon förändring i pH. Men om bakterien fermenterar kolhydrater, då kan man undersöka vilka kolhydrater den kan fermentera. Och så kan man dra slutsatser om vilken bakterie man har. Och då har man ofta rörserier innehållande medium med olika kolhydrater i. Och så tittar man på om man får pH-omslag i de här rörserierna. Och ni ser en bild på en sån rörserie här. Och när ni sen så småningom kör Vetbakt Lab så kommer ni att få träna på att använda olika rörserier för att identifiera bakterier. Sen har vi fermentationer där slutprodukten kan identifieras. Alltså man tittar då inte bara på att man har fått ett pH-omslag, utan man kan säga vad man har fått för slutprodukt. Och vi har i princip två sådana metoder. Man kan titta på blandad syrafermentation som kan utföras av bakterier av släkterna Escherichia, Salmonella, Shigella, Proteus och Klebsiella. Och då får man mjölksyra, ättiksyra, bärnstensyra, myrsyra, etanol, vätgas och koldioxid. Sen har vi en annan typ av fermentation som kallas för butandiolfermentation och som kan utföras av släkterna Klebsiella och Enterobacter. Och slutprodukterna här är acetoin och 2,3-butandiol. Vi ska strax titta lite närmare på de här produkterna. Då ska vi börja med att titta på blandad syrajäsning.
Och det är alltså en typ av jäsning eller fermentation som man ju också säger. Jäsning och fermentation är samma sak. Och då sänks pH väldigt kraftigt i mediet om man har den här blandade syrajäsningen eftersom det bildas flera olika organiska syror. pH sjunker under 4,4 och det kan påvisas med hjälp av en pH-indikator som heter metylrött. Den slår nämligen om till rött när pH sjunker under 4,4. Om pH ligger mellan 4,4 och 6,2 då är den orange och vid pH över 6,2 är metylrött gult. Så blandad syrajäsning kan alltså detekteras med hjälp av den här indikatorn metylrött. Och medlemmar av familjen Enterobacteriaceae har blandad syrajäsning. Sen har vi butandioljäsning som används för att skilja Klebsiella från Enterobacter som har butandioljäsning. Medan Escherichia coli, Salmonella och Shigella arter saknar den här typen av jäsning. Och det här testet kallas för Worsch-Proskauers test. Och bakterierna som kan göra den här jäsningen, de omvandlar pyruvat till en substans som heter acetoin, som ni ser nederst på bilden här. Och sen så omvandlas den vidare till 2,3-butandiol. Det är därför det heter butandioljäsning. Men om man odlar bakterierna då i ett lämpligt medium och tillsätter kaliumhydroxid till mediet, då omvandlas acetoin till en substans som heter diacetyl. Och man slår också i en komponent som heter alfanaftol och den kan bilda ett rosa komplex med diacetyl. Och ni ser på bilden här i provröret hur det kan se ut vid sån här butandioljäsning om man testar med Worsch-Proskauers test, eller VP-test som det också kallas för. Nu ska jag övergå till att prata lite grann om så kallade extremofiler. Det är alltså bakterier eller i och för sig också arkeer som lever under mycket extrema betingelser. Men ni ska komma ihåg att de flesta patogena bakterier, de är inte extremofiler. Men det finns några undantag som jag ska återkomma till. Men vad menar man då med extremofiler? Ja, till exempel bakterier som tål väldigt lågt pH, under 3 närmare bestämt, de kallas för acidofiler. Och motsatsen, om de har ett pH-optimum som ligger över 9, så kallas de för alkalofiler. Sen har vi halofiler som behöver minst 0,2 molar natriumklorid för att växa. Och så finns det de som är halotoleranta. De tål höga koncentrationer av natriumklorid men de växer inte bättre utav det. Sen har vi osmofiler som tål ett högt osmotiskt tryck i lösningen. Det vill säga att de kan tåla hög koncentration av socker. Det är ju viktigt att känna till då om man använder socker som konserveringsmedel. Sen har vi termofiler, det är bakterier som växer bra vid mellan 60 och 80 grader Celsius. Och sen har vi till och med hypertermofiler som växer bra vid temperaturer över 80 och upp till 122 grader Celsius kan de faktiskt växa. Men de som växer över 100 grader, det är faktiskt inte några bakterier utan det är arkeer. Men de är alltså väldigt speciella och kan leva under högt tryck och hög temperatur. Vi ska strax återkomma till varför de kan tåla de här extrema betingelserna. Sen har vi så kallade metallotoleranta bakterier som tål höga koncentrationer av tungmetaller. Cykrofiler växer bäst vid plus 10 till plus 15 grader Celsius. Och sen har vi cykrotrofer som växer bäst vid 20 till 40, alltså som normala bakterier. Men de kan även växa vid 0 grader. Och slutligen har vi radioresistenta bakterier som tål stora mängder joniserande strålning, röntgenstrålning, radioaktiv strålning och annan typ av strålning. Men de flesta patogener, de är mesofila som man säger. Och det betyder då att de har ett temperaturoptimum på mellan 20 och 40 grader Celsius. Ett viktigt undantag då, det är Listeria monocytogenes som är en extremofil. Den är nämligen både cykrotrof och halotolerant.
Och kom ihåg att de flesta bakterier inte är några extremofiler. Men man kan påträffa bakterier och arkéer då i de flesta miljöer på vår planet. Och de kan även föröka sig då i väldigt ogästvänliga miljöer. Och cyklotrofa bakterier, de är viktiga inom livsmedelssäkerhet. Och de har ett stort antal omättade fettsyror i sina plasmamembraner. Både de cyklofila och de cyklotrofa bakterierna. Medan de termofila bakterierna, de har mättade fettsyror i sina cellmembraner. Och sen har de ett högt GC-innehåll i DNA, vilket ger en högre stabilitet. Och de har strukturellt stabiliserade proteiner, enzymer. Det kan vara proteiner som innehåller disulfidbrygger till exempel som stabiliserar dem. Ni ser här på bilden ett exempel dels på en varm källa och sen en sån här flod som rinner ut ifrån en glaciär där alltså råder dels mycket varma betingelser och dels mycket kalla betingelser. Och där hittar man bakterier och arkéer. Och hur kan nu de här omättade fettsyrorna sänka membranlipidernas smältpunkt? Om vi tittar på den här bilden så ser vi först ett dubbellager utav lipider som innehåller enbart mättade fettsyror. Och vi ser att det råder en väldigt fin ordning i det där dubbellagret. Lipiderna hålls ihop utav så kallade van der Waals-krafter och de är inte så starka var för sig men tillsammans så blir de väldigt starka och därför håller membranet ihop. Men om man inför dubbelbindningar i lipiderna så stör man den här ordningen som ni ser på den nedre bilden. Lipiden blir liksom stelare och kan inte följa med rörelserna omkring den här dubbelbindningen som finns då när vi har en mättad fettsyra. Och det här är en envärt mättad fettsyra på den här bilden. Och det gör då att smältpunkten sjunker. Nu ska vi ta och sammanfatta det här lite grann. Vi har ju pratat lite grann om olika metoder då för att identifiera bakterier. Och vi skulle kunna sammanfatta genom att visa den här listan på olika typer av metoder. Det kan vara biokemiska metoder som vi har pratat om under den här föreläsningen. Det kan också vara serologiska metoder. Vi har immunofluorescens. Vi har ELISA och vi har agglutination som exempel. Och sen har vi molekylärbiologiska metoder som ni säkert har pratat om tidigare. Och vi har PCR, sekvensering utav till exempel 16S-RNA-genen, kan vara andra gener också. Men sen finns det också fysikalkemiska metoder och det senaste som har kommit upp här det är någonting som kallas för MALDI-TOF. Och det är en metod som förmodligen har framtiden för sig och därför bör ni känna till lite grann om den. MALDI-TOF, ja, vad står det för? Ja, det står för Matrix Assisted Laser Desorption Ionization och Time of Flight. Och det här är en metod som är baserad på massspektrometri och den kan användas för analys av stora organiska molekyler som lätt faller sönder. Och en analys med MALDI-TOF kan man säga att den består av tre steg som ni ser på bilden här också. Det första är då att provet blandas med ett bärarmaterial av något slag som man brukar kalla för matrix. Det kan vara någon polymer av något slag som appliceras på en metallplatta. Och när provet har torkat in så låter man det bestrålas med en pulserande laser av hög energi som fragmenterar och förångar makromolekyler som finns i det där provet. Och de här förångade molekylfragmenten som är joniserade, de är laddade alltså, de kan ta upp eller avge protoner och då kan de accelereras i en massspektrometer och skickas mot en detektor där de kan upptäckas på en datorskärm, skrivarkurva eller någonting. Och MALDI-TOF har sedan några år tillbaka börjat användas för identifiering av bakterier. Och här kan enskilda bakteriekolonier analyseras direkt.
Och det här är egentligen en fantastisk metod om den fungerar perfekt i alla lägen. Men det finns några saker man ska tänka på. Ja, för det första har vi fördelarna då. Det ger väldigt billiga analyser. Varje prov man kör görs till ett lågt pris och man får snabbt ett provsvar. Och man kan utgå som sagt var från enskilda bakteriekolonier, väldigt praktiskt. Nackdelar är att det är ett dyrt instrument eftersom det baseras på en massspektrometer. Och man måste ha tillgång till jämförelsespektra för de bakterier man är intresserad av. Och helst från en mängd olika stammar av den här bakterien. Och därför passar den kanske inte riktigt för alla bakterier idag. Därför man inte har tillgång till lämpliga referensspektra. Men förmodligen kommer det att ändras i framtiden så man kommer att få tillgång till fler och fler spektra. Och metoden kommer att få större och större användning. Men man ska tänka på att bakteriologisk erfarenhet är viktig när det gäller att tolka provsvaren och när det gäller val av kolonier ifrån plattan. Och det finns risk att den erfarenheten försvinner i ett renodlat Malditoff-laboratorium. Men förmodligen kommer det här att utvecklas nu och användas mycket under några år till man kommer på någonting som kanske är ännu bättre. Jag skulle vilja avsluta den här föreläsningen med att prata några ord om bakteriernas diversitet i deras metabolism och i och för sig också när det gäller deras struktur och överhuvudtaget varför det är sån enorm diversitet inom gruppen bakterier och även arkeer. Ja, vi ska komma ihåg att bakterierna har haft ungefär 3,5 miljarder år på sig att utvecklas. Jorden är ju 4,5 miljard år gammal och man har hittat spår av bakterier, alltså fossiler av bakterier eller av mikroorganismer ska jag säga. Man kan inte säkert säga vad det är för typ av mikroorganismer, men förmodligen väldigt nära bakterier. Och de har funnits då i 3,5 miljard på jorden. Så de har haft lång tid på sig att anpassa sig efter rådande betingelser i olika ekologiska nischer. Vi kan jämföra det med däggdjuren till exempel som har funnits på jorden i ungefär 200 miljoner år. Och så kan vi jämföra med ännu högre organismer, alltså av släktet Homo, Homo erectus, föregångare till människan, har funnits på jorden i ungefär 2 miljoner år. Medan människan, Homo sapiens, har funnits ungefär i 250 000 år på jorden. Så bakterierna har en kort generationstid och kan därför snabbt anpassa sig till förändringar i miljön. Och man brukar ju säga att människan är skapelsens krona. Men eftersom många av er är veterinärer kanske ni tycker att det är något djur som är skapelsens krona. Hästen kanske, eller hunden, eller något annat djur. Men jag som bakteriolog skulle vilja säga att det är bakterierna som är skapelsens krona. Tänk er, bakterierna har ju funnits på jorden i 3,5 miljarder år innan människan kom till jorden. Och kommer förmodligen att finnas kvar 3,5 miljarder år efter det att människan har gjort den här planeten obeboelig. Ja, tack ska ni ha för uppmärksamheten. Och här kommer som vanligt några sammanfattande frågor som ni kan läsa själva och försöka svara på med hjälp av föreläsningen, med hjälp av Vetbakt eller med hjälp av läroboken. Tack ska ni ha.